Hej på er allihopa och välkommen till en extremt negativ video. Det är ju någonting som ni ber om oftare. Kan inte prata om sånt som ni inte tycker om? Och jag tänker alltid, det ska jag absolut göra. Och sen så får jag ont i magen varje gång jag ska göra det och skiter i det. Men idag så är det dags. Konceptet med smink som jag ångrar att jag köpte är tillbaka. Och jag önskar att jag inte hade lagt en enda krona på någon av de här produkterna. Med det sagt, några få saker har jag fått hem i PR eller något sånt där. Doesn't matter. They are all the same here. Och jag ska börja prata om någonting som jag väldigt nyligen har pratat om på min kanal och fått en allergisk reaktion av. Och därför vill jag verkligen varna för det. Det kan jag verkligen säga med gott samvete. Det är inte ofta som jag gillar att trasha saker och det tycker jag är lite jobbigt, men Beauty Acts SPF-serie, jag är ganska säker, för nu har jag pratat runt lite, jag är ganska säker på att det är dagkrämen som är boven i det här, men jag vågar inte använda någon av det här och jag tycker inte att någon av er ska köpa det. Varför då? Jag spelade in en första intrycksvideo och tänkte att åh, det här ska bli så kul, jag är så taggad, jag älskar Beauty Act, jag har testat jättemycket från Beauty Act och allting. Får världens allergisk reaktion. Jag hade ont i ansiktet några dagar efteråt, röd etc. Jag har testat alla produkterna i armveck, i knäveck. Jag har smetat på dem på Fredrik. Fredrik fick ingenting, ingen reaktion. Jag blev dock röd i både knäveck och armveck. Så det är definitivt någonting i dem som jag inte tål. Jag har också fått PM till mig skickade i smink och skönhet, min Facebookgrupp, så även där har det varit massa trådar och så. Det är inte bara jag som har fått en allergisk reaktion på det här. I den videon så var det så här: men gud, du är ju jättekänslig. Det är jag inte. Jag har fått en reaktion till på en produkt som också är i den här videon. Det är enda gången på över ett år som jag har fått någon typ av reaktion som är liksom i närheten av allergi. Någonting som är så pushat som de här, otroligt mycket. Det har varit mycket roliga samarbeten, jättekul för alla. Och jag är jätteglad att de har funkat för den här framförallt, som heter, nu ni jävlar i helvetet, det var ju tur att jag tappade något hörni, så vi har det överklarat. Den här framförallt som heter Daily Shield Active Serum. Jag vågar ha det på min hand, det är ingen fara. Wow. Alltså, för det första så jävla lätt. Och ni ser ju lysten. Alltså, den är helt galen och den är så himla lätt. Jag önskar, jag drömmer om att de här produkterna ska funka för mig, men det gör de inte. Jag vågar inte använda dem. Det var alldeles för mycket produkter i det. Med det sagt så vill jag verkligen säga att jag behöver inte ursäkta mig för att få en allergisk reaktion. Vad ska jag göra? Så är det absolut. Jag menar bara det att jag trashar inte på dem för att de är väldigt omtalade, utan jag trashar på dem för att de är dåliga. Och jag önskar att de hade varit bra. Men jag hoppas inte att någon lägger sina pengar på de här. Och om ni har lagt pengar på de här, jag hade lämnat tillbaka dem. Jag hade gjort det. Jag tycker att jag har sett så mycket på mina sociala kanaler nu om att folk har fått reaktioner av det här. Kanske inte lika starka som mina, men plit och rådnad. Många har fått mycket, mycket värre än vad jag har. Och det är därför så hoppas jag att de drar tillbaka dem. Jag tror inte att de kommer det, för det är många också som tycker om det. Men jag hoppas det. En annan produkt som vi kan ta i samma veva, som jag också fick en allergisk reaktion på. Det här är över en månad innan, så de är absolut inte ihopkopplade. Jag hade inte känslig hud emellan där liksom. Alltså förutom lite efter den här givetvis då. Och det här är Makeup Forever's Water Tone. Och den släpptes tillsammans med den här som jag har använt idag. Det är därför den är uppsvälld. Som jag älskar, och det är svampen. De här fick jag i PR och bara, wow, I'm so excited, för jag älskar Makeup Forever. Det är ett fantastiskt roligt och bra och makeupartistiskt märke som jag har jättemycket i mitt makeupartistkit. Skitbra. Och jävlar vilken reaktion jag fick av den här. Den här vågar jag nästan inte ta ut på handen ska jag säga, men det är inte en så jättelång video så jag går och tvättar av det sen. Det här är en super super lätt foundation som hade kunnat bli en favorit hos mig. Färgen är lite mörk när man gör mot handen, för jag är lite ljusare där än vad jag är i ansiktet, men alltså lätt, jättefin på huden etc. Men jävlar vilken reaktion, säger jag bara. Jag ska torka bort det värsta i alla fall. Helvete vilken reaktion jag fick. Så jag kan inte säga vad jag tycker. Jag frågade om någon av mina vänner ville ha den för en second opinion. Nobody wanted to try it because they were scared. Men jag vet inte. Jag har tittat ingredienslistan på både
Beauty Act och den här vad det är som kan vara. Den här har väldigt mycket naturliga ingredienser i sig. Typ så här 90-någonting% eller vad det var. Jag tror att det är någonting utav det, att min hud helt enkelt inte fixar det. Det är ju det negativa när produkter har otroligt mycket naturligt innehåll. De marknadsför det som 97% naturligt, bla bla bla. Det är inte alltid bra, speciellt inte om man är känslig eller torr. Om man är torr så har man en tendens att vara lite känsligare för att huden helt enkelt inte har en skyddande oljelager liksom i huden. Så it's a no go for me. And it should be a no go for you. Nej men, Watertone vet jag inte. Jag har inte sett någon annan som har fått reaktion på det. Inte heller letat faktiskt. Men ja, nej. It's not gonna happen. En riktigt dålig produkt som jag har köpt och som jag önskar att jag inte hade lagt mina pengar på är Wishfuls Clean Genie. Jag har testat den, som ni ser, en fair amount. Det här är en så konstig produkt. Jag köpte den och var typ så här, eller det började egentligen med att den här var nominerad i bästa rengöring på DC Awards. Och några av mina kompisar satt i den, eller bekanta slash kompisar, satt i den jurygruppen. Och de bara, några tyckte om den jättemycket, några bara, vad är det här ens? Och jag måste säga att jag är lite, vad är det här ens? Det här är alltså en, alltså när det står cleansing butter på något, då förväntar jag mig att det är som en lite hårdare konsistens och så smälter den till en olja. Ja, okej, det gör den. Men den är en väldigt, väldigt konstig textur. Den löser inte upp någonting. Och då menar jag, den löser inte upp någonting. Alltså nada. Noll. Ingen mascara, ögonskuggan sitter kvar. Brynen, om jag har haft sop och sånt i den, it's not going anywhere. Den har en konstig förpackning tycker jag, den har en konstig smäll. I don't like this alls, den gör inte det den ska. Den är mer typ i konsistensen, nästan som en lotion liksom. Som ett body butter. Jag var tvungen när jag använde den första gången, var jag såhär, gud är det här rätt verkligen? För att det känns och ser ut som en body lotion vid första anblick. Och den är jättekonstig för den löser inte upp ett dritt. Så, that's gonna go in the trash. Eftersom jag petat i den också så ger jag inte bort dem till några av mina kompisar. Eller så heller, men alltså jag förstår inte den här. Det finns mycket mycket bättre oljerengöringar och balms, cleansing balm etc. än den här. Cause it's not good at all. Det är liksom inte så svårt att vara bättre än någonting som är värdelöst. If you know what I mean. Den här deon tyckte jag först jättebra om och bara wow, keeps me so dry. Jag har väldigt väldigt känsliga underarmar och får väldigt väldigt lätt ont. Alltså typ i köttlarna som är liksom, om jag trycker så här, om ni trycker så här i armhålan så har ni som köttlar och de kan bli svullna och jag får väldigt ont i dem väldigt lätt om jag använder fel deodorant och så. Och jag tyckte först bara oh, wow, it keeps me dry och allting, men när jag började testa den här så hade pollensäsongen precis dragit igång och den är igång fortfarande som ni kanske hör på min lite stuffy nose. Och den håller mig jättetorr, men den luktar också som rövgubbsvett. När jag då har haft den här på mig och den liksom börjar luckras upp, först luktar den ingenting. Den gör ingenting på en liten stund i alla fall, vad jag har tänkt. Det är inte så att jag har gått så här, men så. Men efter en stund, man luktar inte svett, utan den omvandlar svettlukten till någon typ av, jag vet inte, gubbröv av något slag. Den är jättesnäll, jag får inte ont av den. Den är vegansk, den är jättetrevlig förpackning, den håller mig torr. Men när den till slut inte gör det längre så luktar den gubbröv. Så, alltså vill man dofta det så gör man väl det, men jag vill helst inte det. Jag jobbar ganska hårt för att inte dofta som en gubbröv. Så, ja. Det står att den har en scent av citrus, violett och vita peppar och allt jag känner är gäst. Nej, fy, don't buy this. Jag älskar Glossier. They can do nothing wrong in my eyes. Nej men alltså deras smink är fantastisk. Hudvården däremot har a little bit to be desired. Med det sagt, deras, jag ska bara, den ligger här bredvid mig, jag når den. Solskyddet är en av marknadens bästa punktslut. Så jävla bra. Wow. Glossier's Milk Jelly Cleanser. Not so much. Den här rengör inte huden, jag tycker att den gör ont, jag blir väldigt väldigt stram av den. Jag gillar inte förpackningen, jag gillar inte doften, jag gillar ingenting med den här. Och då tycker jag ändå att jag bara såhär, jo men du vet, man blir såhär med vissa märken. Jo men du vet, jag,
ska bara hitta ett sätt som det funkar. Nej, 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 Marietta, det ska du inte. Du ska lära dig att släppa saker som inte är så roligt. Jag testar så mycket skönhet och det är så roligt och jag älskar det. Men jag måste lära mig också att släppa saker. Det är samma sak, den här testade jag i flera veckor. Och jag är så här, du visste efter 2 omgångar att du inte tyckte om den. Det här är en typ av produkt som man direkt märker om man inte tycker om eller inte. Och just att den heter conditioning face wash. Helena. Helena. Den är inte conditioning någonstans. Så den här ifrån Glossier kan ni skippa. Och så köper ni 2 extra cloud paints istället. You're welcome. Jag måste väl slänga in de här. För att jag har varit väldigt negativ. Kaja Cosmetics It's Iconic Liquid Silk Foundation och It's Iconic Concealer. Önskar att inte hade köpt. Jag är glad att jag köpte den så att ni fick se hur den såg ut på mig. Jag har inte hatat den, jag har fått den att fungera med typ olja på huden, olja i den, highlighter i den etc. Men det är too much work for me. Jag gillar den inte. Jag älskar förpackningen, jag önskar att jag tyckte om den. Och jag kan säga det, jag testade nyligen Rebecca Stellas smink. Och den foundationen är fantastisk. Och den är som jag trodde och hoppades att den här skulle vara. Jag sa det i den videon också. Att precis som den ser ut på huden, det är precis så jag trodde att den här skulle vara på huden. Och det är den ju obviously inte. Men den riktiga katastrofen dock, som jag inte kan få funka för allt guld i... Var finns det mycket guld någonstans? Mexiko? Nej. Var finns det mycket guld någonstans? Skitsamma. För allt guld på svenska banken. Nej, vi har inte så mycket guld här. Skitsamma. Holy shit. Wow, vad kass. Wow. Människor som tycker att den här är bra. Vad har ni för standarder? Hur mår ni? Och jag säger verkligen inte det här för att extra basha på Kaja. För att jag har lämnat strålande recensioner på massor utav Kajas grejer. Men den här förstår jag inte. Om ett år så har de discontinuat den här. Det lovar jag. Den kommer inte att finnas kvar permanent i deras sortiment. Jag kan ändå förstå foundationen. För att den kan säkert passa jättemycket bättre på någon som inte är lika torr som mig. Som har torrfläckar etc. Men concealern, alltså jag kan inte för livet, inte för allt guld på svenska Riksbanken förstå hur den här funkar för någon i hela världen. Inte som ögonskuggsbas kan jag inte använda den, jag kan inte använda den för att skära ut cut crease, jag kan inte använda den under ögonen, jag kan inte täcka finnar med den, jag kan inte göra någonting. Och då skulle jag ändå vilja påstå, och ni behöver inte hålla med, att jag är ganska duktig på smink även... inte bara, alltså jag har ju en egen personlig preferens, jag gillar att se väldigt sminkad ut, jag gillar att ha väldigt mycket smink etc. Men jag har sminkat extremt mycket människor. Och jag vet hur man sminkar andra människor, andra hudtyper. Jag har ett väldigt bra liksom så här, det här kommer funka för det här kommer funka inte för det etc. Men jag förstår inte hur den här funkar för någon. Och det känns hårt, men det är fan sant alltså. Foundationen förstår jag, det är bara inte min typ av produkt. Notera dock att nu när det blir varmare, när den här eksem, för jag har ett eksemskov som är igång nu, när den blåser över och nu när det är varmare ute, då ska jag testa Kaja lite mer. För då tänker jag att det kanske kan funka. Men jag vet inte varför jag gör ett försök, för att jag kan inte använda den resten av året. Det går inte. Och den här jävla concealern. Superprovocerad att jag köpte 2 färger också. Men det är som det, mannen. Så det är det hörni, nu får det räcka med det negativa. Nej, det får det jävlar inte göra. Jag har en sak kvar. Det sista som jag har är ifrån Skin Treat och det är deras Hydra Infused Face Care. Och det här är alltså ett återfuktande serum. Och det här är inte ett återfuktande serum. Ni vet, jag är besatt av att dofta på saker. Det har ingenting med det att göra, jag älskar doften, den är inte alls stark. Jag älskar Skin Treats märkning. Och när jag var i Stockholm sist, ni kanske såg, nej förresten jag vloggade inte då, men jag har varit i Stockholm nyligen och då fick jag en hel ny rutin med Skin Treats nya produkter. De är jag skittaggad på, för att jag har gillat de få sakerna jag testat ifrån Skin Treat förutom deras BHA/PHA/vad det nu är mask. Den brände sönder alla sudor, använde inte den. Men det här, det ska vara ett återfuktande serum. Instant hydration och revitalizing. Hell no! Den är uttorkande. Och den är firming, mitt ansikte bara. Men för att den tar all fukt.
Så vill du ha ett återfuktande ansiktsserum, don't buy this, buy something else. Övertygad om att SkinTut har massa annat roligt. Jag vet att jag fick med 2 stycken serum därifrån. Jag har inte hunnit börja testa dem än, men jag ska göra det. Och, eller när ni får den här videon, vilket kanske är med ett litet tag, för att jag håller på att prefilma lite inför min semester, så kanske jag har börjat testa dem. Men i inspelande stund så har jag inte gjort det. We will see. Tack för att ni tittade på dagens video, förlåt för negativiteten, men alltså holy shit vad mycket dåliga produkter det finns när man verkligen letar alltså. Jag tycker ändå att jag ska testa väldigt lite produkter som är crap. Jag tror att det är för att jag är väldigt insatt i vad jag gillar och vad jag så. Men ja, holy shit hörni. Tack för att ni tittade på dagens video, glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video.